Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Han gjorde en fantastisk säsong i Djurgården med 26 poäng på 44 matcher. Och nu är han klar för två säsonger i Färjestad. Och Linus Johansson verkar trivas redan nu. Nej, men en härlig atmosfär. Kul att vara här. Det är bra arena, härliga gubbar laget. Jag mötte en släng och ett jättefint omklädningsrum. Du har tagit en ganska lång väg, ja, först i SHL då, men när du spelar Djurgården då, via Norge och lite. Ja, det har varit en längre väg mentalt kanske, men jag har haft väldigt kul på vägen oavsett vad jag har spelat. Och jag brukar alltid säga att man får vad man förtjänar, och när jag var i Division 1 så förtjänade jag vara där, jag var inte bättre. Men nu är jag här i SHL och Färjestad, och då är det bra nog att vara här. Jag har förstått att det var någon månad sedan här som Färjestad började prata med dig. Hur tänkte du? Nej, men jag tänkte att jag vill ha en ledande roll. Det är det jag går in för. Sen måste jag ta chansen själv, och här kommer jag få chansen och sända upp till mig om jag ska bli det eller inte. Och det är ju det jag vill, och jag vill framåt, och jag vill bli en jävligt bra spelare helt enkelt. Jag såg dig i en av serierna här i slutspelet. Här. Du hade en fart på skridskorna som jag inte har sett förut. Det såg ut som de andra stod still där. Har du tagit steg när det gäller skridskåkning? Ja, men det tror jag. Vi har ju tränat. Vi tränade väldigt hårt i Djurgården och åkte mycket skridskor på träningarna. Och det är klart att utvecklas man möjligt till slut när man gör det kontinuerligt. Det finns ju lite lediga platser i första och andra kedjan här, det vet du om kanske? Ja, det är väl en av anledningarna att jag ska vara med och kriga där uppe, och ja, det en av de platserna ska jag ta. Men hur kommer det se ut under sommaren här då? Nu flyttar du hit då? Jag flyttar upp med hjälp av två polare på lördag nu till lägenheten jag fick igår av Peter. Och den var jättefin, och sen så ska vi få upp grejerna och sen åka på resa till New York med familjen. Mamma fyller 50, och sen är väl tanken att jag kommer hit, och då har jag fått 3 veckor ledigt ungefär, så det passar rätt bra. Det blir lite ny typ av försäsongsträning kanske då? Ja, det blir det. Lite annan syn på fysträning här än vi har varit vid innan, och det är något som tilltalar mig väldigt mycket här, och jag tycker vi hade möte med fysträningen innan där, så nej, men det känns kul. Det känns inspirerande att se vad som kan hända med kroppen när man köper det. Och Färjestad spelar ju en väldigt positiv ishockey, det har du ju sett förra säsongen. Ja, och det är väl att de lockar fler åskådare när många SHL tappar åskådare, och det betyder väl att man står för en fartfylld ishockey. Och det är klart att göra mål i hockey är det roligaste som finns, så det tilltalar. Stort lycka till. Tack så mycket. Lagbygget fortsätter. Idag har vi Linus Johansson här på plats. Känns otroligt bra att få in en sån viktig centerpjäs i laget. Så att, otroligt glad att Linus valde Färjestad BK. Jag såg honom efter jul. Jag såg honom någon gång i slutspelet. Han hade en oerhört fart på skridskorna. Är en kille för första och andra? Ja, men det är det absolut. Han ska vara med väldigt långt fram i laget. Det är därför han är här. Och den pressen har han på sig själv också. Och den viljan har vi att han ska vara där framme och ta en plats och leda det här laget från start. Så enkelt är det. Alltså, de sista månaderna som sportchef här, för nu har det ju börjat komma in spelare och ryktas och spelare. Jo, nej, men det känns jättebra. Det är ett arbete som pågår året runt som det kanske inte gjorde förr i tiden. Men idag händer så mycket under säsongen också, så att det är full fart. Och vi söker ju ännu ett par platser, målvakt, gärna en ung right back och ja, någon eller några forwards då, beroende på lite grann. Så att, det finns att göra. Du har klart många tidigt här, och det har kommit ut lite grann. Nu pratas om att den är klar och så ska de spela klart, och det gäller att hålla på. Ja, men det är en massa rykten som går såklart, och idag är det väl så det ska vara. Förr var det inte riktigt på samma sätt heller, men idag har vi väl folk som jobbar med det helt enkelt och skapar lite rubriker och att det ska stå i tidningarna och sådär. Men det är den verkligheten vi lever med, så att, det är väl lite skoj om det blir lite rykten, silly season också. Det är många som tycker det är spännande. Det här lagbygget som du har gjort nu, det är första gången. Förut var det två gotlänningar som var med på det, men nu är det du. Jo, men nu är det ju jag, så är det. Förra året var ju både Håkan och Leffe och jag inblandade, så att, då kunde jag ju hantera det genom att skylla lite på Håkan
Allsvenskan om det gick mindre bra, men i år får jag ta all själv då, i så fall. Vi tittar på laget på målvaktssidan här. Vi vet att det Marcus Svensson här, och man vet ju det sen utav tradition att det måste vara en riktig supermålvakt om man ska kunna vinna. Så enkelt är det, och vi har ju två målvakter idag i systemet, Olle Eriksson Ek och Adam Werner. Adam har gjort en fantastisk resa i Björklöven, och ja, fick han inte mest skott på sig i Allsvenskan så fick han väl näst mest skott på sig. Så att Adam har växt ut otroligt bra, var över nu och spelat ett par matcher i AHL. Så att både Adam och Olle är ju framtidsnamn. Sen kanske inte många går in och vara första keeper redan. Men om det blir fallet för någon av dem så är vi väl vi glada. Jag vinner gärna med någon av dem och stå på torget. Det spelar ingen roll. Tänker du det nu att någon av Adam Werner eller Olle Eriksson som kan vara första målvakt i vinter? Nej, så är väl inte tanken att det ska vara. Utan vi ska ha in en målvakt. En riktigt bra målvakt. Så är det. Sen om Adam eller Olle kan vara där och hugga och slå, det får framtiden utvisa. Det har varit ett ganska framtungt lag i vinter. Och det är ju klart att publiken har älskat det här. Det har varit bra underhållning och så där. Men en målvakt som kommer dit, vad säger du till honom? Nej, men det är väl klart att vi behöver titta över spelet. Vi kan inte släppa in lika mycket mål. Vi hade en otroligt hög effektivitet i år när det gäller skottprocent, och det kanske inte man har varje år, så att blir det lite mindre mål framåt så är det en självklarhet att vi behöver täppa till bakåt, så är det bara. Men vi kommer spela samma typ av hockey med glädje och med full fart, och vi har ju tagit in de här killarna för att de är duktiga och fartfyllda, så det ska vi fortsätta att leverera, absolut. Backsidan, du pratar om en rightskytt här. Mm. Du hade ju ganska många klara redan här nu när säsongen var slut och som ska vara med över nästa år också. Men hur ser du på backsidan? Nej, men jag tycker att vi har fått till det ganska bra. Och tar vi en sån som Melarts säsong så kanske den var lite upp och ner. Han började ju helt okej när han kom. Efter kanske den här avstängningen mot Brynäs, då var det väl lite stilt ett tag. Sen tyckte jag att han kom tillbaka otroligt stort i slutspelet. Så att, kan en Melart komma in och spela hockey i augusti-september som han gjorde i slutspelet, då har vi ju nästan ett nyförvärv där också. Så att, och sen vill vi behålla Virtanen och får väl besked inom en snar framtid, hoppas vi. Så att en sån som Johan Ivarsson kommer ta kliv, jättestabil, och ja, några till har vi. Vi har landslagsspelare i Wikstrand, så att det är väl klart att det ser bra ut, det tycker jag. Kommer Mellart vara med och träna här under sommaren? För det kändes lite från sidan som att det var det som fattas kanske, för när han väl kom i kapp då var han ju oerhört värdefull. Ja, nej, han kommer vara hemma i Finland också, han har ett upplägg där. Sen så får vi se om vi tar hit han och testar av under sommaren och sådana saker. Men nu är han ju med från start, förra året kommer in om det var 20 eller någonting oktober, va? Så att då nu kommer han ju in bättre på ett betydligt tidigare, så att han är med från start när vi går på is, så det känns jättebra. Forwardsidan då, det är ju en del som vi får säga ju till, jag tänker på Linus Persson till exempel, Hagfors, stort hjärta, otroligt tråkigt beslut, besked att ta. Vi gillar Linus jättemycket, vi vet att Linus gillar att vara i Karlstad. Otroligt tungt såklart, men vi vill ju vinna och vi vill bygga, och då är det sådana beslut ibland som behöver tas, och det är väl nackdelen i den här branschen då. Micke Lindqvist kanske försvinner, Dick Axelsson också, Asplund, vilket jag tycker skulle kunna vänta ett år då. Du ska ha några spelare till toppkedjorna här, och du kanske har redan här då? Ja, men det har vi ju såklart, och det är klart att några av dem där kommer försvinna, det räknar vi ju med, även om kanske inte någonting är klart, men det är ju så det ser ut idag. Och Lindqvist kommer från, vad heter det, Allsvenskan, och gör dundersuccé, en halv säsong nästan, och lite skavanker och skador, men trots det så lär han ju kanske vara förlorad. Så att det är så det ser ut idag, och det är lite synd. Man hade ju gärna kunnat sett både Rasmus och Lindqvist kvar ett par år till. Du ser några stycken här då, som, för nu är det ju, det fattas ju, det är ju de viktiga platserna i första och andra nu då som du söker, och då det är inte lika lätt att få tag i en sån kanske? Nej, men alltså jag tycker vi ändå har spets i laget med tanke på att Martin Johansson, Jocke Nygård, ja, Linus kommer in, vi har bästa passningsspelaren i ligan i Ryn och där, så att det är klart att det finns mycket spets, det är absolut så att det är inte dugg orolig för. Inga problem att få kvar Nygård där. Jag tänker på Ryn och där i loket. Och Nygård sitter ju i första vagnen lite grann och utvecklas varje år och tar ändå ett år till här. Ja, men det är jätteroligt att Nygård har bestämt sig för att vara kvar. Och det bevisar väl kanske att han
moget gjort, ta ett steg till och kanske vara ordinarie i landslaget och få eventuellt vara med och hugga på ett VM och sådana saker. Nu hade han ju lite otur och åkte på en skada här när han var med sist i landslaget. Annars kan han ha varit med redan i år, för att otrolig publikfavorit här såklart. Så att Jocke Nygård ska vi bygga ännu mer som en stjärna, som den han är, för det är en stjärna. Växjö vinner och det känns som att de har lite försprång för tillfället. Ja, men de var ju jäkligt bra, det har de. De fick ju ihop det på ett otroligt bra sätt. Nu till och med när deras uttalade första målvakt går sönder så kommer andra målvakten in och har över 99% i räddningsprocent, vilket är helt sagolikt. Och ja, ett sånt unikum som Elias Pettersson är. Och det är klart, då är man mer långt fram. Det är ju så. Alla som älskar hockey gillar ju Silly Season också. Jag kommer ihåg sen jag var liten när förut fick jag spela så kommer och nu sitter du mitt i. Ja, men det är ju en fantastisk häftig känsla att få vara med. Och jag brukar säga det, kan man inte spela själv för att man kanske är för gammal och långsam, så är det ju det häftigaste man kan göra vid sidan av det är ju att få bygga och få vara med och delta på det sättet. Det kommer att stämma av med det om någon månad. Får vi se hur det ser ut. Lycka till. Tack så hemskt mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören.